ganska fint och värdigt tillfälle tycker jag att inviga en gata för det här. Som namnet kommer fram här just. John Garbergs gata. Det är ganska öster John Garbergs gata. Alla ruitat så många kommit hit. Jag är mitt namn är Krista Kuva, jag är ordförande för föreningen Gardberg Center. Jag tänkte säga några ord om vem John Gardberg var. Jag måste ta lite lunta här. Han föddes 1899 och dog i Karis 75 år gammal 1974. Som ung så började han studera vid det nygrundade Åbo Akademi. Hans huvudämne blev folklig forskning, alltså i dag är det etnologi. Men han läste också kulturhistoria och historia. Och 1929 så kom han till Karis och blev lärare i historia vid Karis Bilnes samskola. Han verkade som historielärare och senare som rektor fram till